som sagt, vi spelar in den här konferensen och det kommer att bli en film sen som vi kommer att skicka ut till er. Och vår tanke är att det här ska vara en uppstart eller ett bidrag till ert gemensamma arbetslagsarbete. Och att bidra till en pedagogisk utveckling på era skolor. Och bakgrunden till att vi ordnar konferensen är också att vi planerar att samla in alla folkhögskolors SEQF-dokument under hösten. Och det här har gjorts tidigare, men Ingela, varför gör vi det här nu? Alltså vi, Folkbildningsrådet fick i samband med att SEQF infördes då 2017, eller att allmän kurs placerades i SEQF, så fick Folkbildningsrådet ett uppdrag att kvalitetssäkra allmän kurs kopplat till SEQF. Och en sak som är viktig där, det är just de här SEQF-dokumenten, att det är de som vi behöver titta på. Och vi samlade in dem en gång 2019, så vi har tittat på dem en gång. Då blev det uppföljningen av det blev noterat i vår uppföljningsrapport för det året. Men den här gången så känner vi att vi behöver titta på dem igen. För vi har, ja, det har hänt saker tror vi. Eller också har det inte hänt saker. Mm. Vilket det kanske borde ha gjort. Mm. Och vi tror väl att det här är något vi kommer att göra med jämna mellanrum. Kanske vart 5-6 år så där, så kommer vi att titta på den här typen av dokument. Mm. Och det finns ju anvisningar som vi har nämnt för SEQF och allmän kurs på folkhögskola. Men igen, Karin, kan du hjälpa oss att komma ihåg, vad är det här dokumentet eller dokumenten, man kan ju ha flera, som skolorna förväntas ha, vad är det ska innehålla? Ja, det ska innehålla mål och läranderesultat för er allmänna kurs. Det ska innehålla en beskrivning av hur skolan följer upp läranderesultaten under kursens gång. Och så ska det finnas en beskrivning av den årliga utvärderingen relaterat till SEQF som ni gör. Och också när dokumentet uppdateras. Mm. Jag tänker att vi kanske behöver backa ännu lite mer. Vad är SEQF, Karin? Ja, nu ska jag dela en presentation med er. Nu borde ni se den. Och då går vi raskt till nästa bild. Och här ser ni SEQF kan man säga. Den svenska referensramen för kvalifikationer. Med de 8 nivåerna som sträcker sig från grundsärskolan på nivå 1 till doktorsexamen på nivå 8. Och den allmänna kursen på folkhögskola finns ju på nivå 2 som är grundskolenivån och på nivå 4 som är gymnasienivån. Och genom att beskriva vilka resultat som studerande på de olika nivåerna ska nå så ser man en progression i lärandet. Och man kan också jämföra lärandet i olika skolor och skolformer. Det grå i bilden är de så kallade författningsreglerade utbildningarna. Övriga utbildningar, till exempel särskilda kurser på folkhögskola, kan ansöka om att nivåplaceras i det här systemet. Så med SEQF så får man ett sätt att beskriva en progression i lärande. Man får ett sätt att jämföra formellt och icke-formellt lärande utifrån samma måttstock. Och man får ett sätt att jämföra intyg, betyg och examensbevis från olika skolformer. Mm. Mm. Okej, okay, då förstår vi lite mer vad SEQF är för någonting. Okej, okay, allmän kurs har också varit inplacerade sedan 2017. Det är ju några år sedan. Det kanske inte har hänt särskilt mycket på skolorna med det här arbetet sedan dess. Varför gör vi det här nu? Ingela har nämnt några anledningar, men är det överhuvudtaget aktuellt med SEQF? Just det, och vi har också fått en fråga inskickad före seminariet från någon av er som sitter där och tittar. Och den
Den frågan var, vet ni om någon deltagare har kunnat använda sitt SEQF-intyg i något sammanhang? Det anknyter ju lite till det du frågar, Johanna. Och då så skulle jag säga att det är nu det händer. I december 2021 så fanns det 21 utbildningar som hade ansökt och blivit placerade i det här systemet. Och det är ju bara några månader sedan. Nu under de här få månaderna som har gått så finns det dubbelt så många. Och det finns många inlämnade ansökningar. Så det har väl varit som en lång startsträcka. Och nu är det ganska många utbildningar som vill bli nivåplacerade. Och det är väl när många utbildningar blir placerade som betydelsen av det här systemet kommer att öka och kommer att synas. Jag tänker att enskilda deltagare säkerligen har sökt någon utbildning i ett annat europeiskt land och kunnat ha nytta av sitt SEQF-intyg. Men den stora betydelsen kommer ju vara till exempel för, ja men som folkhögskolans särskilda kurser och andra utbildningsanordnare som inte hör till det här gråa i den här halvcirkeln. Att kunna bli placerade, att kunna jämföras med andra skolformer. Vi resonerade lite om innan vi började här att Sverige har ju ett ganska stort formellt skolsystem och också med många möjligheter att komma tillbaka i systemet om man har trillat ur det. Många länder har inte vuxenutbildning på det sätt som Sverige har. Dessutom är Sverige kanske av det skälet också inte så bra på validering. I framtiden kan man ju tänka sig att man kan validera sina kunskaper. Så att man, kunskapen man har fått genom livet, genom att arbeta, kan man få tillgodoräkna det utan att gå en ny utbildning. Och då kan man också tänka att det här SEQF-systemet får mycket större betydelse. Okej, okay, så att även om det inte har hänt särskilt mycket sedan 2017 så kan vi tänka oss att det här är någonting som är på gång och som kommer att bli allt mer aktuellt. Det tror jag är en bra sammanfattning. Så, Karin, jag blev lite nyfiken när jag tittade på solfjädern. Jag vet att du tycker den är vacker. Men varför är det så där blankt i nivå 3? Ja, men det är ju för att Sverige har inte någon författningsstyrd, någon formell utbildningsform som ligger mellan grundskolenivå och treårigt gymnasium. När gymnasiet blev treårigt, då försvann ju, vi har inga formella skolor att skriva in där på nivå 3. Men det finns ju andra länder och det finns ju andra skolformer i Sverige, informella, där man placerar utbildningar på nivå 3. Där man alltså har läst mer än grundskolan men mindre än treårigt gymnasium. Så den är tom nu, hade fyllts tidigare och kan ju komma att fyllas igen så småningom. Ja, då ser vi de här olika tårtbitarna i den här solfjädern. Och när vi pratar folkhögskolan och allmän kurs, då är det nivå 2 och 4, eller hur? Just som vi pratar om. Kan du säga någonting om skillnaden mellan de här två nivåerna? Vi tar nästa bild och för alla 8 nivåer så finns nationella läranderesultat formulerade utifrån kunskaper, färdigheter och kompetenser. Och på bilden ser ni nu, fast det är lite smått, hur de nationella läranderesultaten för nivå 2 respektive 4 formuleras. Ni har nog sett de här förut och ni kommer att kunna titta på dem igen och jag har klippt ut några av dem här på nästa bild. Bara för att visa på skillnaderna, om ni tittar här på nivå 2 och jämför med nivå 4 på de översta raderna. Så ser ni på nivå 2, då ska man kunna visa breddade kunskaper i ett studieområde. Men på nivå 4 ska man kunna visa fördjupade kunskaper. På nivå 2 ska man kunna tillämpa angivna regler, men på nivå 4 ska man kunna välja och använda regler.
På nivå 2 så ska man kunna samarbeta under ledning och medverka till gemensamma resultat. Men i nivå 4 så ska man kunna ta ansvar i samarbetet och kunna påverka resultatet på ett annat sätt än man behöver kunna på nivå 2. Och ja, men vi tror att det gynnar skolor och deltagare om man kan visa progressionen på liknande sätt som SCQF gör. Att man kan använda samma studieområde eller tema och visa på hur kunskaperna ökar från nivå 2 till nivå 4. Hur kunskaperna fördjupas med mera. Jag tänker om vi skulle kunna gå tillbaka till den förra bilden. Där. För man kan ju tycka att de här läranderesultaten är ju så bra formulerade redan. Varför ska vi göra om dem på folkhögskolan? Varför kan vi inte bara ta dem precis som de står? Ja, det här är ju de nationella läranderesultaten. Det här är det som finns för alla utbildningar. Alla utbildningar på de här nivåerna ska förhålla sig till de här. Och här visar man ju framför allt nivån på studierna. Om vi inte gör någonting med de här, då är det som att vi har samma mål med våra studier som komvux och gymnasieskolan har. Och det är ju inte riktigt så vi vill ha det. Vi vill ju att folkhögskolan ska ha något annat mervärde, någonting som visar på vår särart och vår profil. Och där är ju läranderesultaten en möjlighet att visa på det. Jag förstår. Så att den enskilda folkhögskolan ska förhålla sig till de här, men formulera det på ett annat sätt. Precis, på ett sätt som mer, ja, men som också visar för deltagarna vad just vår skola syftar till. Hur du kommer att utvecklas på just vår skola. Nu är vi ju inte där än, men man kan ju möjligen tänka sig om ett antal år att man skulle kunna titta på de här deltagare som är intresserade av att söka till en skola och se, är det här jag vill fokusera på? Och sen tänker ju vi också att ni ska använda de här läranderesultaten med era deltagare så att ni tittar på dem tillsammans med dem. Visar, det här är det vi jobbar emot och diskutera, hur kan vi nå det här? Hur tänker deltagarna att man kan nå de här läranderesultaten? Vad kan jag som deltagare förvänta mig? Eller om jag ska bli en deltagare på din skola eller er skola, vad är det jag kan förvänta mig att jag får med mig? Ja, det är ju svårt ändå att formulera de här läranderesultaten. Kan du ge oss några tips på något som är ett bra läranderesultat? Ett bra sätt att skriva ett? Ja, men vi har ju lite varit inne på det. Någonting som är tydligt för deltagarna och för lärarna och som inbjuder till diskussioner både i klasserna, grupperna och i lärarlaget. Någonting som kopplar ihop olika ämnen eller teman och som man kan närma sig från olika håll. Från olika lektioner kan man träna på samma sak eller man kan träna för att nå samma mål. Bra läranderesultat inbjuder till ämnesövergripande studier, ämnesövergripande planering och visar på helhet snarare än detaljer. Och sen det vi pratade om nyss då, att det kopplar till folkhögskolans profil och möjligheten att beskriva folkbildningen och folkhögskolans särart. Jag tänkte att vi skulle titta på några exempel här. Det är lite retsamt att vi har rutan här så att inte vi kan läsa hela bilden. Kan du göra det, Ingela? Du kan flytta på dem, dra ner dem. Ja, titta här. Så, här är tre exempel. Och det som är fint med de här exemplen är också att ser ni att nivå 2 och 4 ryms i samma läranderesultat. Den studerande har viss pedagogisk kompetens och kan dela med sig till andra i gruppen på olika sätt. Gäller för 2 och 4. Men för nivå 4 gäller också att den kan presentera saker med olika uttrycksformer.
Det här har ju också en ganska tydlig koppling till folkbildning och folkhögskolans särart och förvisso till många andra utbildningsformer. Det andra exemplet, den studerande har fått kännedom om på nivå 2. På nivå 4 ska den kunna använda olika teorier och förklaringsmodeller inom minst ett specialområde. Och det sista exemplet, den studerande kan identifiera på nivå 2 men förstå på nivå 4 globala och lokala samband för en socialt, ekonomiskt och ekologiskt hållbar utveckling. Vad är då skillnaden på de här begreppen som har kommit upp nu? Kunskaper, färdigheter och sen kompetenser. Kunskaper, det handlar ju om sånt som vi kan eller vet. De är erfarenhetsbaserade och eller teoretiska. Färdigheter handlar om att utföra uppgifter och lösa problem. Och kompetenser handlar om förmågan att ta ansvar, att värdera, att agera självständigt och att samarbeta. Det är på det här sättet som SEQF har definierat de här begreppen. Jag vet att man kan ha helt, vad är kompetens till exempel? Det kan ju vara mycket bredare än just det jag sa. Men så definierar SEQF de här begreppen. Och sen undrar jag också, vi har pratat också om det här med mål och studieomdöme, omfattning. Så det här är ju begrepp som finns inom folkhögskolan och särskilt på allmän kurs. Men hur förhåller sig, eller hur hänger de här olika delarna ihop? Ja, jag tänker att läranderesultaten knyter ihop målen, studieomdömet, omfattningen och behörigheterna. Och kanske beskriver de allmän kurs på ett mer folkbildningsmässigt vis. Jag tänker att de beskriver vad man gör på allmän kurs förutom att läsa in de 7 eller 10 ämnen som krävs för behörighet till högskola och yrkeshögskola. Ja, men hur fyller man ut omfattningskravet så att det blir meningsfullt att studera 3 år på allmän kurs? Det visar läranderesultaten. Och sen ska de också ha en koppling till studieomdömet. Genom att arbeta mot läranderesultaten så arbetar man också och tränar på och lär sig om de kriterierna som bedöms i omdömesättningen. Jättebra. Om vi nu tänker att vi arbetar på en folkhögskola och vi sitter i ett lärarlag och så tittar vi över våra läranderesultat för allmän kurs. Hur många sådana här olika läranderesultat skulle du rekommendera att man har? Jag tror att man lätt gör för många. Viktigt är att läranderesultaten ska ju gälla för hela allmänna kursen. Det ska inte vara olika läranderesultat för de olika ämnena, utan de gäller hela allmänna kursen. Det blir troligen lättare att följa upp dem om de inte är för många. De nationella läranderesultaten som vi såg, som SEQF har tagit fram, där är de ju knappt 10 på nivå 2 respektive nivå 4. Man kanske kan ha lite fler eller till och med lite färre, men inte jättemånga. Just det. Och då ska de ju alltså täcka in det som finns i de här nationella skrivningarna. De ska visa på skolans profil och på folkhögskolans särart. Det är ganska svårt. Det är ganska svårt. Och det är väl därför vi också vill göra det här arbetet nu. Jag tänker att när vi och ni började med det här för 5 år sedan nu då, så tror jag många tyckte att det var jättesvårt. Jag minns hur jag själv satt på ett seminarium som Johanna höll i och vi skulle försöka formulera det här. Men nu tänker jag, nu har det ju gått ett antal år. Nu har vi blivit klokare och då kan det ju vara dags att se över det här och kanske ta ett lite större grepp. Och nu kanske vi också kan se mer, förstå mer hur det här kan användas i praktiken. I vardagen. Precis. Och jag tänker att vi har pratat om hur det här kan vara ett sätt att värna folkhögskolans särart.
vi kommer komma in mer senare under konferensen på hur det här kan vara till nytta för lärare på folkhögskolan. Men de som vi värnar allra mest då, deltagarna, har de någon nytta av det här? Ja, men det är ju förhoppningsvis själva svaret på hela SEQF-arbetet, att det ger deltagarna ett mervärde. En tydlighet, en möjlighet för deltagarna att se vad de kommer lära sig. Förhoppningsvis får de mer samspelta och trygga lärare, därför att lärarna har jobbat med de här målen, resultaten gemensamt och ser att lärarna finns i ett sammanhang. Och så lite det jag var inne på förut, involvera deltagarna, ta med dem. Låt dem vara med och kommentera, diskutera, jobba, utvärdera målen, utvärdera läranderesultaten tillsammans med deltagarna. Ja, men den här folkbildningsmässigheten, tänker jag, kanske lockar det också deltagarna mer att se hur man kan utvecklas, inte bara i matte och engelska, utan hur man också kan utvecklas som person. Det kan bli ett sätt att göra tydligt hur folkbildningen kan bidra till deltagarnas liv, förutom det som är de rena ämneskunskaperna. Mm. Bra. Jag tänker att om man nu tycker att det här är krångligt, vilket man kanske fortfarande gör, har du något tips? Ja. Vad ska man göra? Jag har ju det. Och det tipset är att man ska anmäla sig till ett webbinarium som FSO, Sveriges folkhögskolor, håller den 11 maj. Där kommer det att bli mer diskussioner och på en lite konkretare nivå. Mm. Bra. Nu skiftar vi fokus lite, eller kanske delvis. För nu ska vi prata om den andra delen som handlar om kvalitetssäkring och kvalitetssäkring av allmän kurs. Ingela, du och jag jobbar ju med uppföljning. Och då pratar vi om kvalitetsfrågor. Om vi börjar i den änden då, varför pratar vi på Folkbildningsrådet om kvalitetssäkring av allmän kurs? Och det är ju för att, som jag nämnde tidigare, så i samband med att allmän kurs placerades in på SEQF i det ramverket, så fick också Folkbildningsrådet uppdrag att kvalitetssäkra allmän kurs. Och det här står till och med i förordningen. Så det är inte bara liksom ett muntligt uppdrag som vi har fått, utan det är skriftligt, det står insatt i förordningen. Och där står det här då att vi ska granska kvaliteten i utbildningen inom de allmänna kurserna och folkhögskolornas eget kvalitetsarbete när det gäller denna utbildning. Och där inkluderas då utfärdandet av intygen. Och det innebär ju att vi behöver kvalitetssäkra de delar som handlar om, ja, hela vägen liksom, till att intygen utfärdas. Så. Mm. Och vi har ju kopplat ihop det här med SEQF under den här konferensen idag, och vi tycker ju från vårt håll att de här två delarna hänger ihop. Men varför är det så viktigt att kvalitetssäkra allmän kurs just mot SEQF? Det har ju flera skäl, tänker jag. Och det här är de tre skäl som finns. Jag skulle vilja börja med det i mitten, deltagarperspektivet, som ju kanske är det viktigaste från folkhögskoleperspektiv. Att för det första så är det så att kvalitetsarbete handlar ju om att man ska säkerställa att man uppnår de mål och syften som man har med en kurs. Här kommer jag ju prata om allmän kurs, men det här gäller ju egentligen för alla kurser på folkhögskolan. Och i det vanliga skolväsendet så har man ju en central styrning, så att säga, som man ska följa. Men på folkhögskola så handlar det om de egna målen med kursen. De motsvarande begrepp som ju finns, jag kommer återkomma till det. Och SEQF-läranderesultaten. Och för alla de här sakerna så är ju, alltså deltagarperspektivet är ju att det är viktigt att kursen
uppfyller de krav som behövs för att individen ska uppnå läranderesultaten. Man ska få möjlighet att träna på de förmågor som finns inom omdömesättningen, de omdömeskriterier som finns. Och så ska man förstås nå upp till de behörigheter man behöver. Det är ju också en viktig del, tänker jag. Jämförbarheten är kanske viktig ur vårt perspektiv. Det är viktigt att allmän kurs följer de villkor och den förordning som finns och att det verkligen motsvarar gymnasiet som det ju ska. Och att det därigenom verkligen är nivå 4 på SSUKF som det ska vara, eller nivå 2 om det är på grundläggande nivå. Och sen tycker vi också att det är viktigt att särarten speglas, för här i de här läranderesultaten så finns ju möjligheten verkligen att fånga den egna profilen på folkhögskola. Vad är det som skiljer den allmänna kursen ifrån gymnasieskolan, tänker jag. Och där är det också viktigt att man verkligen ser till, kvalitetssäkringen ska man se till att det verkligen stämmer, tänker jag. Det finns, att man fångar det som ges på kursen, som är specifikt. För det är ju ett ord eller ett begrepp som vi kanske inte är väldigt vana att använda inom folkhögskolan. Alltså jag tänker på just kvalitetssäkra. Mm. Alltså kan du säga någonting mer om vad det innebär? Kan man vara säker på en kvalitet? Kan man vara säker på en kvalitet? Jag ska gå vidare till nästa. Alltså kvalitetssäkra handlar ju som sagt mycket om att mäta mot de saker som man egentligen redan har ställt upp. Och det här är de delar som jag tycker är viktigt att titta på när man kvalitetssäkrar just en kurs. Kvalitetssäkring kan ju innehålla väldigt mycket olika saker. Men just när det är kursen så är det ju mål och planer för kursen. Innehåller de alla de delar som krävs för att ge behörigheter, utveckla studieförmågan och leda till läranderesultaten. Som en del av arbetet att komma dit så jobbar man ju på skolorna med studieplaner för individen, mentorsamtal och särskilt stöd till de som behöver. Och det behöver också kvalitetssäkras. Gör man rätt saker? Hanterar man de här sakerna på rätt sätt så att deltagarna kan nå sina egna mål med kursen? Läranderesultaten behöver kvalitetssäkras. Fångar de profilen? Fångar de allt det så att säga, som deltagarna får med sig? Dokumenthantering och intygshantering är också viktiga. Här ägnar sig ju folkhögskolorna åt myndighetsutövning. Så här är det väldigt viktigt att det blir korrekt, att man verkligen får de intyg som man behöver, att det är de behörigheter man har fått, att man får det omdöme och att läranderesultaten intygas korrekt. Och där krävs ju inte bara själva intyg utan även dokumenthantering när det gäller till exempel att vilka behörigheter har man fått, vilka omdömen har man satt under tiden och sådär. Och är det ju viktigt, tänker jag, att också man upptäcker att till exempel att det är många som inte når upp till läranderesultaten. Då behöver man kanske titta på, har vi formulerat dem korrekt? Eller gör vi fel saker på kursen? Just det. Och du nämner det här med intyg. Och Karin var tidigare inne på hur studieomdöme omfattar och behörigheter, hur det hänger ihop med SCQF. Om vi bara fokuserar lite på intyget. Om jag har deltagare i min grupp som inte har uppnått omfattningen, behörigheterna, kanske inte får ett studieomdöme, kan man då få ett SCQF-intyg ändå? Nej, och det kan man ju då inte. Intyget får man när man har fått alla behörigheter och omfattningskravet. Och omdömet. Och det som gäller däremot om man till exempel saknar en behörighet. Ganska vanligt är ju att man
till exempel kanske inte har engelska hela vägen. Mm. Och då kan man läsa in det på något annat sätt. Man kanske åker till England, man kanske går på komvux, man kanske, ja, vad man nu gör för någonting. Eller går till en annan folkhögskola. Eller går till en annan folkhögskola och läser in det. Och då ska man kunna gå tillbaks till den där folkhögskolan där man gjorde allt annat för att få det. Då får man visa upp att nu har jag den här behörigheten och nu kan jag få intyget. Vilket också ställer krav då på att man har hanterat intyget korrekt från början så att det finns, så att säga, nästan färdigt. Mm. Och att det är bevarat. Mm. Och är det det som du menar då med dokumenthantering? Ja, precis. Mm. Precis. Att hela den liksom processen runt de dokument som behövs kring en studerande på folkhögskolan. Mm. Så att den liksom får, så att det blir rätt säkert. Mm. Du har ju tagit upp här vad i en kurs som behöver kvalitetssäkras. Vilka behöver vara inblandade i att kvalitetssäkra? Vilka ska jobba med det på skolan? Är det rektors jobb? Alltså det är ju många som ska vara inblandade i kvalitetsarbetet, tänker jag. Jag tänker för det första att kvalitetssäkring av allmän kurs ska ju inte vara något specifikt som görs separat, utan det ska ingå i det generella kvalitetsarbetet som alla folkhögskolor ska ha. Som ju ska se till att man gör rätt saker på rätt sätt, så effektivt som möjligt överhuvudtaget, tänker jag. Kurserna är ju en stor del av det, eftersom det är kärnverksamheten på en folkhögskola. Det blir ju ganska uppenbart, tänker jag. Och därför ska man använda samma metod och arbetssätt. Viktigt är ju att styrelse och ledning är huvudansvariga för kvalitetsarbetet. Och ledningen, tänker jag, ska se till att det finns tidsutrymme för arbetslagen att jobba med kvalitetsarbete under året. Själva kvalitetsarbetet bör däremot genomföras av de som är direkt inblandade i den verksamhet som ska kvalitetssäkras. Så på kursnivå så är det ju lärarna och deltagarna som ska vara inblandade, tänker jag. Det kan även vara resurspersoner, det kan även vara andra som är inblandade. Kursansvariga, kanske biträdande rektor, en sån person som ska finnas med. Och det finns ju massor med olika saker man kan göra. Det är deltagarenkäter, mentorssamtalen kan vara en del, utvärderingar, man kan ägna sig åt självskattning, man kan ha riskanalyser, man kan ha, ja, det finns ju massor med saker man kan göra. Men de, tänker jag, det är återigen, det är att man ska använda samma metoder som man använder för det generella arbetet. Jag har ett litet tips, och det här kanske riktar sig kanske främst till de rektorer som är med här, att det underlättar för arbetslagen om det finns någon kvalitetsansvarig som kan hjälpa till och stötta, framförallt i att samla ihop resultat och sånt i slutet. Mm. Slutet av året eller terminen, eller hur, vilken tidsperiod man nu jobbar med. Eller man kanske har en grupp på skolan. Ja, kan man grupp också. Som hjälps åt och jobbar med kvalitetsfrågor. Ja, absolut. Okej, men då låter det ju på dig som att i princip alla ska bidra till det här kvalitetsarbetet på något sätt. Och det låter ganska omfattande. Och nu ska vi koppla på SEQF och kvalitetssäkring av allmän kurs. Blir inte det här en massa mer arbete, tänker du? Alltså jag tänker inte att det borde bli det. Jag tänker att det här är något man borde göra redan. Och det tror jag att de flesta folkhögskolor gör. Man har koll, man gör utvärderingar, man tittar på sin kurs, funderar på vad var det som funkade, vad var det som inte funkade. Jag tänker att lärare redan i klassrummet gör en massa kvalitetssäkring. När man går in i klassrummet och upptäcker att hoppsan, det var bara tre här idag. Då slänger man ut sin lektionsplanering och så gör man någonting annat som antagligen är jättebra för just de här tre. Det är också ett slags kvalitetssäkring att se till att just idag gör vi rätt saker. Men det här som jag pratar om, det är ju mer det här att man ser till att det blir systematiskt. Att man samlar ihop alltihop på slutet. Och låter det bli ett lärande i organisationen och att man faktiskt lyfter det till en nivå högre. Vad har vi gjort i år? Vad var det som inte funkade? Vad gjorde vi då? Vad ska vi tänka på inför nästa år? Och förhoppningsvis tänker jag att det här leder till tvärtom, att det inte blir mer arbete, utan tvärtom att det genererar
kunnande lärande som faktiskt hjälper till framåt. Och att det blir pedagogiska samtal, tänker jag. Och Karin var ju inne på tidigare på hur STQF kan liksom vara till nytta ur olika perspektiv. Vi pratade om folkhögskolan som utbildningsform. Vi pratade om deltagarperspektivet. Jag vet inte om vi var inne på lärarperspektivet. Men kan du säga någonting om kvalitetssäkring utifrån de här perspektiven? Varför är det här bra för folkhögskolan som utbildningsform? Vad kan det här ge deltagare? Alltså jag tänker ur deltagarperspektiv, det är ju alltså kvalitetsarbete ska ha deltagaren som slutpunkt, om man säger så. Det är ju deltagaren som ska få kursen och ska kunna få möjlighet att få sina behörigheter om man går allmän kurs. Överhuvudtaget de kunskaper som man ska få på kursen ska man ju få. Så det är det kvalitetssäkringen i slutändan handlar om. Så deltagarperspektivet tänker jag är jätteviktigt i kvalitetssäkringsarbetet. Att det är deltagaren som man har som slutpunkt på något sätt. Och det är därför det är viktigt att deltagarna är med i arbetet och får säga sitt. Och sen så tänker jag för lärarna så handlar det om att om det blir ett pedagogiskt samtal, att om man faktiskt kanske man kan dra nytta av de här samtalen så att man faktiskt, det blir en slags fortbildning tänker jag, man lär sig av varandra, vad har ni gjort, vad gjorde vi, vad har vi uppnått, och förhoppningsvis så leder det till att man samarbetar lite närmare. Jag tänker att det här med att arbeta med läranderesultaten där man försöker fånga profilen och särarten, om det leder till samtal så kanske det leder till att man också kan jobba tätare ihop. Om man inte jobbar ämnesöverskridande, det vet vi att en hel del folkhögskolor gör, men alla gör inte det. Men kanske kan man hitta tematiska områden där man kan jobba. Man inser att båda jobbar med samma lärande resultat, fast på olika sätt, tänker jag. Och det har vi varit inne på, men ändå inte riktigt, att de här läranderesultaten ska ju beskriva hela allmän kurs. Det ska inte finnas särskilda resultat för engelska och ett för matte eller flera sådär. Och Karin sa till och med att man ska ha ganska få totalt liksom, för hela allmän kurs. Tänker du att det här är det här nytt för folkhögskolan att tänka helhet för allmän kurs? Eller? Det borde det verkligen inte vara. Jag tänker tvärtom. Att det är precis det här man har chansen att prata om det som egentligen redan finns, tänker jag. Att det här att ämnena behöver man ju ha för behörigheternas skull. Men här får man den här, kommer man tillbaka till just att se helheten. Vad är det vi tillsammans ger deltagarna? Och det kan man formulera i läranderesultaten, tänker jag. Och det där det blir, tänker jag, kan bli spännande diskussioner. Vad är det vi egentligen ger dem? Det som inte är, som inte det vanliga systemet kanske ger. Och jag tänker på det här med gruppen som bas till exempel. Att jobba i grupp, att det är en lite speciell, det är lite speciellt på folkhögskolan. Man kanske lär sig någonting där som man inte gör vanligt på komvux till exempel. Precis. Jag tänker att vi nämnde ju i början av den här konferensen att vi gör den här som en stödinsats, eller vi hoppas att den ska användas i fortbildningssyfte, naturligtvis för den pedagogiska utvecklingen och arbetet på folkhögskolorna, men också för att vi själva tänker att vi ska dra nytta av det, för att vi vill att skolorna ska skicka in sina mål och SEQF läranderesultat i hösten. Vad är det du hoppas ska hända under den här tiden till dess att vi begär in dem? På skolorna menar du? Ja. Ja. Nej, men jag hoppas ju på att det blir pedagogiska samtal. Det är precis det jag hoppas. Att skolorna kanske sätter ord på särarten på ett sätt som kan komma till nytta för oss. Tänker jag. Om vi kan se att det liksom finns gemensamma nämnare i de här läranderesultaten, så kanske vi fångar något av det där. Den där tvålen under vattnet som särarten brukar vara. Det är väldigt svårt. Forskare brukar säga att de ser att den finns, men de kan inte riktigt beskriva vad det är för någonting. Men där kanske vi kan få ord på vad särarten är.
Även om det ser olika ut på olika skolor så kanske vi kan hitta någon gemensam nämnare. Så jag hoppas ju att det är det som händer på skolorna. Att det är där man diskuterar. Vad är det som är? Vad är det vi gör som är speciellt? Och hur syns det så att säga, för individen när de går härifrån? Mm. Vad har man fått med sig? Vad har man fått med sig som är, liksom specifikt? Spännande. Och mer samarbeten mellan lärarna. Ja. Och mellan skolor också, tänker jag. Det här som vi gör idag är ju ett initiativ till det. Men det är såklart vår förhoppning att man mellan skolorna kan utbyta erfarenheter av att jobba pedagogiskt utifrån kvalitetssäkring men också SQF. Jag ska säga en sista sak. Det här med kvalitetssäkring. Jag vet ju att det är något som man på många folkhögskolor tycker är jobbigt och svårt. Men jag tänker att om man tänker på det utifrån deltagarens perspektiv så tänker jag att det blir väldigt viktigt och kanske till och med roligt när man inser att man kan, det är dit vi ska. Så jag tänker att det är så jag hoppas att ni kan se på det. Bra. Vi har fått in spännande frågor i chatten under konferensen och jag tänker att vi ska besvara några av dem alldeles strax. Är det så att ni kommer på ytterligare frågor så fortsätt att skriva in så tar vi så många som vi hinner innan vi avslutar konferensen. Men jag börjar och då vänder jag mig till dig Karin. Nej förresten så här, jag vänder mig till Ingela. Och så ställer jag den här frågan. Läranderesultat får gärna inkludera allt det våra funkis och utlandsfödda deltagare bidrar med. Det är viktigt för alla och för särarten. Vad tänker du om det? Jo, men jag tänker att det är en jätteviktig aspekt som man kanske kan fånga in i något läranderesultat, till exempel social förmåga. Tänker jag att man där kan nämna att man är van att arbeta med en mångfald av människor. Liksom. Att det, för jag tänker att det är en jätteviktig del. Och det, ja, men jag tänker att det är absolut. Så den typen av saker är ju bra att försöka fånga. För det är ju kanske lite specifikt. Det är inte sånt som man får på någon annan utbildningsinstitution på samma sätt. Så att, bra poäng, tänker jag. Och du tänker att det är ett sätt att beskriva särarten? Ja, och särskilt kanske på en skola där det är en väldigt viktig del så tänker jag att det är en viktig del av profilen att beskriva att vi här är vi vana att jobba med människor som har olika funktionsvariationer, olika bakgrund, olika språkförmåga kanske, om det är det det handlar om. Att det också är en kompetens att vara van vid det. Karin, efter hur lång tid då kan en deltagare komma och visa att hen har läst in behörigheter och få ut det här SQF-intyget? Ingela och jag talade tidigare om att man behöver alla sina behörigheter för att få ut ett intyg men att det finns möjlighet att få komma i efterhand och få det retroaktivt. Men kan det ha gått hur många år som helst? Ja, i princip kan det det. Det finns ingen tidsgräns för hur lång tid det har fått gå. Och som Ingela var inne på, det är viktigt att man har dokumentation på skolan kvar så att man kan skriva ut det här intyget i efterhand, även om det har gått många år. Förlåt, det var jag som ställde frågan, för jag tar en följdfråga där då. Vi pratar ju om i Skolsoft att vi inte får lagra information hur länge som helst. Så det här innebär ju då att vi ska skriva ut då intyg i pappersform som inte, alltså då blir de daterade tänker jag. Men ja, jag vet inte riktigt hur du tänkte att det ska gå till rent praktiskt. Man ska skriva ut ett intyg i efterhand. Ja, nej, men det där tänker jag handlar ju om arkivering överhuvudtaget. Alltså, ni behöver ju arkivera behörigheter och sånt ändå för deltagare så att de ska kunna hämta det. Så jag tänker på samma sätt med det här. Att man får jo, men då blir det alltså ett intyg som är daterat och påskrivet den dagen som deltagaren
För kommer man tillbaka efter 10 år så finns det ju inte kvar liksom, i systemet. Just det, att det ligger i skolsoft, ja. Just det. Ja, det är ju en intressant fråga. Det har inte vi tänkt på. Den tar vi med oss. Den tar vi med oss. Tack för den. Tack. Bra. Och jag vill uppmana er att gärna skriva era frågor i chatten. Och det är ju för att vi ska hjälpas åt så att också tolkarna hänger med. Som hjälper oss här i mötet. Jag går vidare. Eller jag vänder mig till Karin igen. Vi har en fråga här om det pågår någon diskussion om ett annat språk än engelska skulle kunna valideras. I Europa eller inom EU så är ju till exempel spanska eller arabiska. Det finns också andra språk som är stora och kanske till och med större än engelskan. Vi var inne på det lite grann tidigare. Det är viktigt för oss på allmän kurs just med engelska. Men hur ser du på det här? Ja, men den frågan får man svara nästan både ja och nej på. Det pågår diskussioner om vi tittar på utbildningar som inte är formella och som ansöker om att placeras i SEQF. Där kan man ha, med det lärandresultatet att man ska kunna minst ett främmande språk. Och det behöver inte vara engelska. Men när det gäller allmän kurs så styrs ju det av att deltagarna blir behöriga till högskola. Och där är det engelska som krävs. Så att i just det här fallet så kommer vi inte undan det. Trots att många språk som många deltagare kan är ju väldigt stora i Sverige. Arabiska är ju efter svenskan det största språket i Sverige numera. Och det är stort i världen. Det är också ett världsspråk faktiskt. Precis. Mm. Men det är ju inte vi som styr över det, utan det är ju högskolan. Mm. Så det är ju, vill man påverka det får man påverka högskolan helt enkelt. Men vi förstår ju varför man ställer frågan och var den kommer ifrån. Många av deltagarna på allmän kurs har ju inte läst engelska i sina hemländer. Men kan flera andra språk bättre än många kan engelska. Men det hjälper tyvärr inte. Jag passar på med en fråga här som kom in i chatten alldeles nyss. Som handlar om vilken folkhögskola egentligen det är som ska intyga SEQF. För om man har en deltagare som har gått nästan hela sin allmän kurs hos sig. Men sen kompletterar med något sista då på en annan folkhögskola. Mm. Vilken skola är det då som ska intyga? Då är det den första skolan som ska intyga det. Och det blir ju det fall vi nyligen pratade om. Då går man tillbaka till sin första skola och visar upp sitt intyg där man har till exempel engelskan då, det var det man saknade. Och så är det den första skolan som ska skriva ut SEQF-intyget. Rätta mig om jag har fel, Karin, men visst är det omfattningskravet som avgör. Det vill säga, har man uppfyllt omfattningskravet på den första skolan? Ja. Men har man gått 2,5 år och sen flyttar över till en, då blir omfattningskravet först på den andra skolan, eller? Ja, absolut. Så det är omfattningskravet är ju det som gör intyget till ett så kallat examensbevis. Mm. Det är ju det som, och sen måste man ju också ha ämnena. Precis. Och har man då till exempel gått 2 år på en skola, då är ju inte omfattningskravet klart. Då har man ju några behörigheter troligtvis med sig. Och sen får man nya behörigheter på sin nya skola då. Och så får man omfattningskravet i kryssat på det. Men om man har med sig omfattningskravet in i den andra skolan, då är det den första skolan som... Ingela, den här frågan tror jag är riktad till dig. Mm. För det handlar, som jag läser den, om kvalitetssäkring. Mm. Och det här med... allt det övriga som händer på en folkhögskola som man kanske inte kan mäta med hjälp av statistik eller som inte så lätt alltid att beskriva. Alltså att mäta det omätbara, processerna, de ökade självförtroendena, de ökande insikterna och så vidare. Hur kan vi beskriva det och mäta det? Går det? Alltså jag tänker för det första att det här att det skulle vara omätbart, det beror ju på vad vi menar. Man kan inte lägga det på en våg eller
mäta det med en linjal eller liksom sätta en siffra på det. Men man kan ju beskriva det i ord, och det är också det som sen någon är inne på, eller till och med någon skola som beskriver att de gör det. De skriver berättelser om sina deltagare och deras resor. Och jag tänker att det är ett jättebra sätt att göra det på. Jag drömmer om att vi skulle kunna göra någon sån större insamling även så att säga. Den är på något sätt beställd centralt från oss på Folkbildningsrådet, men ni måste göra jobb på folkhögskolorna. Men tänk er att man ber varje folkhögskola beskriva tre utbildningsresor per år. Då får vi rätt många berättelser ganska snabbt. Det skulle kunna bli något rätt intressant. Men exakt hur det ska gå till, det är väl så här, det är väl mer en dröm. Men jag tänker att det borde vara möjligt att göra någon gång av detta. Det har väl gjorts några sådana försök, fast inte på så stor skala, men det skulle vara intressant att testa. Mm. Man formaliserar frågorna på något sätt. Mm. Men vi kan väl säga att det ligger inte i pipen för 23 eller 24, men kanske så småningom. Mm. Men vi uppmanar ju skolorna att själva jobba med att kvalitetssäkra utifrån de här aspekterna. Jag vet att det är någon skola som vi har besökt som berättade att de intervjuar ett antal deltagare varje år för att, som en del av kvalitetsarbetet, att liksom ställer vissa frågor. Mm. Så det är absolut ett verktyg man kan använda, tänker jag. Mm. Nu ska jag läsa en fråga, och den är ganska lång, och jag tror att den går till dig, Karin. Jag ska lyssna noga. Ja. Vi diskuterade om man ska ha samma lärandemål för alla deltagare på en skola i ett dokument, och att man ska uppnå samtliga av dem för att nå nivå 2 eller 4, eller om man kan ha flera olika mål för olika inriktningar av deltagare på skolan, och att alla deltagare då inte arbetar med samtliga av dem utan bara uppnår vissa. Det vill säga att olika deltagare på samma skola jobbar med olika mål, men ändå kan uppnå nivå 2 och 4 fast på olika sätt. Kan man göra så? Ja, det tänker jag att man kan. Om jag nu har förstått frågan rätt, så tänker jag att man kan jobba mot samma mål. Man kan ha kanske samma innehåll men olika arbetsformer. Man kan delvis jobba med samma uppgifter och delvis med olika, och nå olika långt då, eller hur man ska säga. Då kan man nå nivå 2 respektive nivå 4. Och jag tänker att det där lite anknyter till de exempel på läranderesultat som jag visade, att man i samma läranderesultat beskriver hur man jobbar med det på de två olika nivåerna. Mm. Precis, jag tänker bara, jag är lite osäker på vad som menas. Om man menar att det är olika profiler eller så, då kanske man kan behöva fånga det snarare i att man alltså det finns ju allmän kurs till exempel på vissa skolor där man har en sån här teaterprofil och så har man en som är foto, kan man väl säga. Så två ganska olika profiler. Men då kan man kanske fånga det snarare i att man skriver profilämne snarare än ett specifikt ämne, tänker jag. Jag tänker att man ska försöka ha så mycket gemensamt som man kan, om inte annat för att i kvalitetssäkringen slippa kvalitetssäkra så många olika, tänker jag. Mm. Men det här med 2-4 tycker jag, där, att man jobbar med de sakerna är ju vettigt. Ja, för om man tänker att de här läranderesultaten lite grann är chippet mellan ämnena eller beskriver profilen eller folkbildningsmässigheten, då är det kanske inte en jättestor poäng att göra dem olika för de här olika inriktningarna på skolan. Det kanske bara komplicerar livet. Och så dessutom så tänker jag att man då också får den här effekten av att man blir tvungen, om man är till exempel olika arbetslag som jobbar med de olika områdena eller olika inriktningarna. Det kan ju vara ett sätt att få ett samtal emellan. Vad gör vi egentligen som är gemensamt? Det kan kanske också vara en sån effekt som man får. Vad vet jag? Mm. Vet ju inte riktigt vad som ligger bakom frågan, så vi får gissa lite. Mm.
Här skulle man ju återigen vilja göra reklam för FSOs seminarium, webbinar den 11 maj. För det är ju den här typen av frågor som jag tänker att ni kommer att komma in på. Vi kommer att komma in på det här arbetet på en mycket mer konkret nivå än vad vi har gjort idag. Så Svenska folkhögskolors FSOs seminarium 11 maj. Anmäl er. Bra. Bra med lite reklam. Här är en fråga också i chatten. Beskrivningen av lärandresultat har alltså ingen formell betydelse. Rent formellt så utfärdar vi SEQF-intyg, tänker jag då, när omfattning och innehållskrav är uppfyllt. Har jag förstått rätt? Ja, det måste man säga att du har. Vill du ge en mer fyllig? Nej, men samtidigt, absolut, det är precis så. Samtidigt som poängen med intyget är ju att deltagaren ska ha med sig det som står, tänker jag. Alltså, så det, är ju, det måste ju finnas med där också. Och man ska ju försöka fånga någonting som inte fångas någon annanstans. Men som ändå kan vara viktigt för deltagarna att kunna framhäva. Till exempel. Tänker jag att vi pratade tidigare om att man skulle kunna lägga läranderesultaten på hemsidan för att visa för sökande presentiva deltagare. Vad är det jag kan förvänta mig att få med mig om jag läser allmän kurs på den här skolan? Det kan ju också vara ett sätt att avgöra om det just den här allmänna kursen ska gå på eller en annan. Hur ska vi förhålla oss till de nationella läranderesultaten i vår skolas SEQF-dokument? Ska de stå med tillsammans med våra egenformulerade mål? Eller räcker det med att läranderesultaten enbart beskriver vår särart och att de nationella målen är liksom underförstådda? Ja, jag tänker att ni inte behöver skriva av de nationella läranderesultaten i era egna. Däremot så är de ju viktiga för att de anger nivån. Kommer ni ihåg det där med breddade kunskaper respektive fördjupade kunskaper? Att det är, vad ska man säga, ett bra vokabulär att använda när man skriver sina egna läranderesultat. Men jag tänker vi ska väl också nyttja att vi är en fri skolform, att skolan har sin möjlighet till profilinriktning och så vidare, så att vi inte ska likrikta oss allt för mycket. Så att jag tänker så, bra vokabulär att använda, det är nivån framför allt ni ska förhålla er till när ni skriver. Och man får ju gärna fånga det som finns där i, men beskriva det på ett annat sätt. Så det har vi ju sett en del exempel på. Och fånga nivån. Ja. Vad tänker du om det? Hur kan man jobba med det? Ja, men då är det väl det där med, för jag tänker det här som själva ämnesbehörigheterna, ämneskunskaperna, de kommer ju någon annanstans ifrån så att säga. Och om man då tänker att det handlar om nivå av självständighet, hur självständig ska man vara när man har gått ut grundskolan respektive när man har gått ut gymnasiet? Hur mycket initiativ ska man kunna ta? Hur mycket stöd ska man behöva? Hur mycket ska man kunna ge stöd? Om man lite tänker på kunskaper, färdigheter och kompetenser, eller om man istället använder ansvar och självständighet, så är det ju att liksom se nivåskillnaderna där då. Den som har gått ut grundskola behöver inte ta lika mycket ansvar som den som har gått ut gymnasiet. Sitter det i verben i formuleringarna? Ja, det gör väl det, Johanna? Ja, jag tycker det. Som gammal svensklärare tänker jag att det är där man har chansen att visa på skillnaderna i nivåerna. Hörrni, nu börjar det syna när det gäller frågor i chatten. Så att jag passar på att fråga nu.
går det liksom mot läsårsslut på de allra flesta skolor, eller på alla kanske när det gäller allmän kurs. Vår förhoppning med att lägga det här webbinariet den här tidpunkten var ju att det här ska kunna gå in som en del av det gemensamma arbetet som man gör under kanske sina planeringsdagar eller utvärderingsdagar under våren. Ni får en liten chans var. Vad vill ni skicka med till folkhögskolorna när det gäller det här arbetet? Vad ska de tänka på? Vad ska de fokusera på och jobba med? Ja, jag skulle säga samverkan då, det som du var inne på Ingela, den pedagogiska diskussionen. Och så skulle jag vilja säga koppla det här till omdömesättningssamtalet. Och ta med er omdömesdokumentet när ni jobbar med läranderesultaten så att ni också får en tydlig koppling till det som deltagarna ska lära sig för att få ett högt omdöme. Men jag säger samma sak. Alltså det, jag tänker också att det handlar mycket om att samverka, prata om det här. Låt det bli pedagogiska samtal. Ja. Viktigt att hålla isär, tänker jag, de här tre sakerna. Behörigheterna är en sak, omdömen är en sak, läranderesultaten är en sak. Men samtidigt så hänger de ihop. Att få dem prata igen om det. Liksom, vad betyder det? Och hur samtidigt så ska individen ska ju få alla pusselbitarna med sig. Och det är det som är viktigt. Och det är där det pedagogiska samtalet kommer in. Vad betyder det att vi ska uppfylla de här behörigheterna, jobba med de här omdömeskriterierna och slutresultatet ska vara de här lärande resultaten? Vad betyder det för oss liksom på kursen? Vad är det vi måste göra? Så tänker jag. Och vi vill ju att skolorna ska jobba med att utvärdera sina läranderesultat och allmän kurs en gång per år åtminstone. Och kanske att man gör det då i samband med läsårsslut. Och sen kommer man tillbaka och börjar höstterminen igen. Och då, hur ska man använda de här läranderesultaten då? Då ska man använda dem tillsammans med deltagarna. Precis. Då startar man terminen med massa andra saker också, men bland annat så tittar man på läranderesultaten, diskuterar tillsammans med deltagarna, hur kan vi använda det här? Hur ska vi göra för att nå de läranderesultat som står här? När ska vi träna på de här olika sakerna? Och kanske konkretisera, så tänker jag som har jobbat som lärare på allmän kurs själv, att omdömeskriterierna också, det är någonting som man måste prata om mycket tillsammans med sina deltagare. Vad betyder det här och hur kan vi göra så att du har möjlighet att nå upp till de här kriterierna? Och samma för lärande resultat. Bra, tack så mycket. Nu börjar konferensen närma sig sitt slut och vi vill tacka alla för ert deltagande och för de frågor som ni har skickat in. Karin har nämnt flera gånger att det finns möjlighet att delta på FSOs konferens den 11 maj som knyter an till det som vi har pratat om här idag. Och som kanske går ännu mer in på hur det konkretiserar hur ni på skolorna kan arbeta. Vi tackar för oss, tänker jag. Och vi ber er att ni gärna kontaktar oss också. Om ni har fler frågor eller ni kanske har synpunkter på anvisningarna som vi har skickat ut inför konferensen. Som gäller allmän kurs och SEQF och hur vi kan bli tydligare i dem. Ja, då säger vi tack. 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 Tack så mycket.